Ses här. Kompisen Per Christiansen käkade kron punkkula testikel. Så nu provar jag. Jag gör likadant som han. Skär upp det i små fina bitar. No, enligt PK Hunting så ska man kunna käka testiklar. Och nu har jag stekt bockens kulor som vi käkade, som vi sköt idag på jakten med min beagle. Så nu ska vi prova. Det är inte direkt så här imponerande stora kulor de här har. Rådjurs testikel. Ja. Vad fan ska man säga? Vad smakar det då? Som en del av baconet, fläsket. Nej, det var helt okej. Okay. Råbock testikel, skjuten idag. Gott.